Varmt välkomna till ännu en kväll på Författarscen Bodafors. Jag heter Ingemar Fast. Jag skulle kunna skriva något ytterligt kort som skulle vara betitlat På Gardermoens flygplats, där satt jag och blev blöt i ögat. Ty det blev jag i verkliga livet. Och det kommunicerade jag till kvällens hedersgäst. Skälet till mitt ytterst emotionella tillstånd där och då på Oslo flygplats var romanen Sveas son, som sköt in i mig som en spjutspets av igenkänning av tiden, tankegodset och människorna den skildrar. Så jag mejlade till författaren allt medan jag var på sluttampen av min läsning där på Gardermoen, och författaren svarade bums och jag skrev en skvätt till, och sen var det bara att komma till slutpunkten, slå igen boken, staga upp sig och lätt hjulbent gå mot flygplanet. Och det är alldeles sant. Författaren jag, Lena Andersson, debuterade för 24 år sedan. Och år 2013 tilldelades hon Augustpriset. Man säger Augustpriset eller Augustpriset beroende på vad man känner för och tycker. För romanen Egenmäktigt förfarande. Alla vi människor tänker, det hör liksom till existensen. Jag tror att Lena Andersson i väldigt hög grad och hög utsträckning tänker dygnets alla vakna timmar. Kanske till och med vaknar för att hon tänker. Det är inte ofta vi stöter på varandra, men när vi gör det så blir jag glad. Hon är ju en tämligen glad människa med mycket humor, som jag tror dagligen läser sin Platon, skriver skönlitterärt, formulerar sina krönikor, vrider och vänder på tillvarons tecken. Nu ska ni få möta henne här på Författarscen Bodafors. Linn Ullmann kom från Oslo via Köpenhamn. Göran Greide kom förra veckan från Dala-Floda. Och Lena Andersson har kommit från sitt andra boende i Båstad. Alla vägar bär tydligen till Sveriges kulturella centrum, Bodafors. I afton ska Lena Andersson samtala med Harald Hultqvist som klev på tåget i morse i Stockholm. Välkomna upp på scen. Härligt att se denna fullsatta, underbara lokal. Idag, Lena, ska vi prata om ditt författarskap. Vi ska prata om din senaste bok som behandlar Palmemordet, men jag hoppas att vi också ska hinna med några rejäla utflykter ner i folkhemmet. Mm. Och vad passar då bättre än att sitta i den här lokalen på de här stolarna som är gjorda här i Bodafors. Och Bodafors, man brukar ju säga att Ingvar Kamprad möblerade folkhemmet, men Bodafors hjälpte till ganska ordentligt också. Så. Här, mitt i folkhemmet, börjar vi och vi kastar oss direkt ner i den absolut öppnaste och enklaste frågan. Sen kan jag luta mig tillbaka och så får du prata i en timme. En bok om Palmemordet. Varför är Palmemordet fortfarande så intressant? Först och främst så är det en roman om mordet på någon som heter Stjärne. Men det finns Karl Stjärne. Men det är klart att det liknar mycket. Alltså likheten är väldigt, väldigt slående. Det kan vi vara överens om. Och jag är ju intresserad av Palmemordet också, så att det är ingen hemlighet heller. Varför det är intressant fortfarande är för... Det enkla svaret är för att det inte är löst. Till det kan man lägga att det också är en oerhörd händelse. Det gör det också intressant att en oerhörd händelse inte är löst och har haft en historia som det har haft med olika turer. Är fascinerande i ett land, fredligt land som Sverige. Och så finns det intressant psykologi i det. Det finns många olika saker som har intresserat mig då för detta. Och till slut, jag brukar ofta när jag skriver en bok så brukar den ha marinerat väldigt länge i mig.
Och jag hade nog tänkt i alla fall kanske 8 år i alla fall. 7-8 år att jag någon gång skulle skriva på något sätt om detta fall. Ja, det finns ju med i dina böcker, tidigare böcker, som en liten referenspunkt eller i vandringar jag har börjat också. Så att det gör det. Redan i den första boken finns det en omnämning. Ja, precis. Ja. Jo, det har följt med... Jag menar, skulle fylla 16 år när det hände. Det är en ålder som jag, då minns man vad som händer och precis. Och sen bär man med sig en sån sak, och särskilt då efterspelet. Så det har funnits där hela tiden, mer eller mindre. Men hur kom det sig då att det blev den bok det blev, funderar jag på det. För att som du sa, den är ju fiktiv så till den grad att den inte ens handlar om Palmemordet. Nej, men precis. Utan vi ska bara hålla upp den här. Koryféerna heter den. Den kom ut i augusti förra året. Koryféerna. Och för att göra ytterligare reklam så kan vi säga det redan nu, att den finns till och med att köpa här nere efter samtalet. Ifall det är någon som händelsevis inte redan har den hemma. Och som sagt, den handlar ju då inte om mordet på Olof Palme, utan på Stjärne då, som den här första ministern heter i det här fiktiva landet Thule. Ja, dubbelfiktioner. Ja. Det som jag tänker på är ju då liksom, varför har du valt det här väldigt fiktiva sättet att skriva på? Och jag fick en liten ledtråd när du i ett annat sammanhang pratade om Palmemordet innan boken var klar. Och så sa du så här, att vi skiljer alldeles för mycket på verklighet och fiktion när vi betraktar det här. Mm. Vad menade du med det? Eller menade det kanske inte du vet vad, exakt vad du menade just då? Men... Jo, det tror jag att jag vet, för det tycker jag verkligen. Vi ser inte fiktionen som en kunskapsform för att förstå människor och därmed också den här typen av händelser. Vi tror att vi odlar tanken att det är helt skilt. Så att vi sitter och tittar, proppar oss fulla med underhållning, filmer, serier, böcker och litteratur av alla olika sorter och kvaliteter. Och sen tror vi att det där har ingenting med verkligheten att göra. Det där har ingenting med oss att göra. Det är som när man var barn och de vuxna sa när det kom blod på någon. Så det där är bara ketchup. Ja, men det var ju blod där. Så att säga, det är ju blod i filmen, är det ju inte ketchup. Där ska du ju föreställa blod. Och då ska man ju leva sig in i att det här är som om det blödde. Men ungefär på det sättet är det med vårt förhållande till fiktionen som kunskapsform, att ja, men det är bara ketchup när det faktiskt är blod och ska föreställa blod. Och vad är det för mening med all denna kultur om vi inte ska förstå någonting av den? Och jag ville ju med den här boken skriva just kommentera en sån här sak, att det kanske till och med är så att fiktionen kan ibland komma närmare sanningen om sånt som inte går att nå sanningen om av olika skäl. Framförallt kan inte journalister nå den, historiker kan inte nå den, för de har väldiga krav på att källorna, de måste kunna visa att ett papper står här någonting, annars har det liksom inte hänt. Men man behöver också fantasi för att förstå hur saker har hänt. Så jag menar att jag lär mig till exempel, när jag har tänkt mycket på Palmemordet, hur det egentligen gick till. Jag tänker på såna här saker som hur stod de på gatan? Var gick han, mördaren? Hur såg själva mordhandlingen ut? Så när jag ser en film, så till exempel en Hitchcock-film kan jag se där någon stoppar in en, till exempel North by Northwest, jag kan säga att det till var exempel. Den. Ja, det var den jag tänkte på nu. Då är det någon som James Stewart stoppar in en pistol så här i veka livet på honom utan att de omgivande människorna ser det. Och så tvingar de honom att gå med. Och den här pistolen ses ju inte av någon annan. Men den är ett tvångsmedel för att få honom att göra någonting. Ja, tänker jag.
aha, så där gör man ja. Just det. Så kan man göra för att få någon att gå dit man vill. Ja. Kan det vara så det har gått till? Ja. För det är ingen... på film kan man inte göra... Visserligen kan man göra massa stunts och grejer som inte händer i verkligheten. Det finns ju väldigt orealistiska filmer naturligtvis. Men det måste ändå finnas... I avgörande ögonblick måste det ändå... I bra filmer och böcker måste det ändå ha någon kontakt. För annars släpper vi. Vi bryr oss inte om det annars. Vi måste känna att det här har ju med människolivet att göra. Så, och också hur man reagerar när någonting händer av en sån där slag. Ja just det, så där reagerar man ja. För det här måste vara rätt om det ska vara bra. Och då kan man få ledning av detta. Ja, så om någon skulle säga så här att Lena Andersson använder sig av Hitchcock som källa till Palmemordet, då skulle du bara, jajamensan. Ja, för att förstå det jag försöker förstå. Ja. Sånt som är oklart, handlandet på mordplatsen, de olika konstigheterna efteråt. Jag är ju intresserad av mänskligt beteende, som alla som skriver böcker. Det är mitt huvudtema. Och här finns det, eftersom jag tror att det är någonting konstigt med Palmemordet som vi inte har fått veta, så, och en hel del konstigheter, så behöver man fundera på det mänskliga beteendet. Sen kan det leda för långt och att man tror att allt är skumt och allt som är, ja, att man blir konspiratorisk och så. Det får man vara vaksam på, men samtidigt så kan det ju finnas mörkläggningar, har ju funnits på den här nivån i världshistorien. Det är inget konstigt alls. Du kallar boken för en konspirationsroman, men den går emot lite grann det, inuti sig själv så att säga, eller hur man ska uttrycka det. Det är inget konstigt med det eftersom du är en polyfon författare. Men du går över mot i roman så går det över till att kalla det mer av en mörkläggning än en konspiration egentligen. Mm. Vad skulle skillnaden vara där? Liksom? Ja, men en konspirationsroman, det är ju något av en ironisk blinkning till vår hysteriska just nu upptagenhet vid att man absolut inte får vara konspiratorisk. Det är en av de där sakerna just nu som är hett. Att man får inte ens dra en slutsats ibland som ligger i korten, som är logiska drag. För då är, om det inte finns någon som har sagt att så här ligger det till, eller det finns ett papper som bevisar det, så är det en konspirationsteori. Det är dumheter verkligen. Så det är en liten blinkning till denna hysteriska, uppjagade diskussion. Mm. Och sen är det ju, huvudpersonen är ju en journalist här som just har den uppfattningen. Att det finns inga konspirationer överhuvudtaget. Och det finns inga konstigheter med makten, utan den är hederlig och trevlig. Och det finns ingenting att undersöka eller upptäcka där. Men sen har jag då en diskussion där han träffar sin källa, som ju är ramhandlingen i boken, att man träffar en källa som vet allt om stjärnemordet och berättar precis hur det gick till, men detta går inte att trycka, för det går inte att bevisa det. Där de diskuterar skillnaden mellan en konspiration och en mörkläggning. Och då säger han, och det är min uppfattning också, den här källan, att konspirationen är ju en sammansvärjning där man går ihop och planerar någonting som ska hända. Mörkläggningen gör man efteråt. När man sopar igen spår, när man avstår från att berätta vad som hände, när man tvingas laga efter läge. Man tvingas förhålla sig till, okej, nu har det här förfärliga hänt. Vi kan inte berätta vad som hände. Det går inte. Det är oöverblickbart att om man berättar det här och förklarar hur det här gick till och varför. Och det är för mycket annat som rullas upp. Vi har inte råd med det. Det fungerar inte. Folk tål inte det här. Vi klarar inte av att höra det. Det är inte en konspiration riktigt, om man vill göra en liten distinktion. Utan det är mer en mörkläggning. Och den är... Ja,
den är mer, om vi säger konspirationen skulle man kunna säga är kommunistisk, revolutionär alltså. Den är revolutionär. Och mörkläggningen är reformistisk. Socialdemokratisk alltså. Alltså den är lite steg för steg, pragmatisk, ja, men man fixar lite allt eftersom. Men den är inte en stor plan. Som revolutionen på något sätt är. Nej, just det. Och de här socialdemokraterna som genomför den här mörkläggningen har då ironiskt nog lärt sig mycket av hur det ska gå till av självaste föremålet för mordet, den här Arvid Stjärna som... Karl. Förlåt, Karl Stjärna. Tänk på Arvid Stjärnblom. Ja, det gjorde jag, precis. Karl Stjärna, förlåt. Ja, precis. Men om man tittar då på vad man kan utläsa vid sidan om liksom själva mordet eller liksom hur det förgrenar sig ut i lite grann de idéer och så som var i svang runt tiden på mordet. Så en sak som jag tänker på det är ju att motivet är väl inte helt klarlagt, vi ska inte spoila för mycket här nu, men en sak som figurerar kring det här handlar om Stjärnes kontakter med, nu skippar jag förnamnet, Stjärnes kontakter med Sovjetryssland. Just det. Och de grejerna. Och att han skulle ha kontakter med kommunisterna, det var liksom för farligt på något sätt. Och att det är det, han måste bort på något sätt. Så där. Och jag funderar på det där, det ligger någon slags rysskräck i det där som ju var som var väldigt stark då under kalla kriget. Ja. Men den var ju stark även före kommunisterna och har fortsatt att vara stark även efter kommunismen idag till exempel. Tror du att den här rysskräcken hade någonting med Palmemordet att göra? Och i så fall, vad är den här rysskräcken? Om det nu är ett motiv till det. Ja, alltså man kan säga att ryska statsledningen i alla fall gör sitt bästa för att elda på den också. Ja, det får man ju säga verkligen. Ja, ja. Alltså, jag kan säga någonting om motivet här i boken, för jag tycker det där är väldigt spännande, för när jag har följt då de journalistiska arbetena om Palmemordet så var det ju mycket att han skulle han försökte ha kontakter med Gorbachev, upprätthålla kontakter och att man inta en tredje väg då, så mellan väst och öst. Och sen så vid något tillfälle så och vissa kretsar ansåg att han sålde ut Sverige till kommunismen. Och Palme var ju faktiskt antikommunist, så att jag tyckte alltid det där var lite märkligt varför han skulle ha gjort det. Och sen så var det någon jag pratade med lite folk som kan det här. Om journalister som har ägnat sitt liv åt Palmemordet. Som sa en liten mening bara som gjorde att det där var ju intressant. Och då blev det temat i boken. Han sa så här att när Palme, han försökte ju inte sälja ut Sverige till Ryssland utan tvärtom. Han försökte ju skapa socialdemokrati i Sovjetunionen. Det var målet. Det här är väldigt spännande. Där har vi det. Det är klart han ville det. Varför inte? Och då minns jag också när jag skrev det här att jag 1988 kanske hörde Gorbachev på TV. Jag minns fortfarande hur jag ser honom säga det här. I svensk TV säga så här: vårt mål är, vår förebild är svensk socialdemokrati. Och perestrojka och glasnost, man skulle kunna tänka sig att det är en uppmjukning av Sovjetunionen, en ganska stor uppmjukning, men det blir socialdemokrati, skulle man kunna tänka sig. Och att Palme och Stjärne förstår, vi håller oss till Stjärne nu då, för Palme kan jag inte prata någonting om, för det vet jag inte sanningen om, men det där vet jag sanningen om. Stjärne förstår att Sovjet på något sätt håller på att krackelera. Och då gäller det att hålla sig framme, för att han är klyftig nog att förstå att om ett sånt här system faller så blir det inget tomrum som kommer efter. Det kommer något annat. Och då blir det antingen att det tas över av USA
USA-systemet. Eller, och så återgår det i någon slags gamla tsaristiska mönster. Återgår till före revolutionen 1917. Och då gäller det att hålla sig framme. Där finns en chans. Och då kan man sprida svensk socialdemokrati över hela världen. Så att väst, alltså USA, ser väldigt obsolet och ojämlikt och trist ut. Så han ser det som sin chans. Och har därför, går lite vid sidan av lagen. Har lite nattliga möten med olika diplomater. Och detta måste det är så här som ska stoppas då. Av de som mördar honom. Ja, just det. Det här berättas nästan på första sidan, så det är ingen spoiler. Nej, och det är ju inte en kriminalroman riktigt på det sättet heller. Det kan nog spoila en del. En annan sån där detalj i det där motivbygget som åtminstone jag fastnade för, det är ju att den här stjärnen, att han är trots allt, och det har lite med hans klassbakgrund att göra och hans borgerlighet att göra, att han trots allt är idealist. Han är alltså inte, vilket man ju ska vara som socialist, materiell i sin historieuppfattning, utan han är idealist. Och jag har aldrig tänkt på att hans alter ego i verkligheten, Olof Palme, ett av de mest berömda citaten, politik är att vilja. Ja, det är väldigt idealistiskt. Och det är otroligt idealistiskt egentligen sådär. Precis. Men hur tänker du kring det där egentligen? Styrs politiken av, som det står en socialdemokrat i boken säger, trollformler? Det vill säga, man säger politik är att vilja, det är bara vilja, vad är det för någonting? Mm. Det är bara en trollformel. Eller vad är politik att vilja? Eller är det idealist? Jag är det. Mm. Ja, det är om vi med det menar att jag tror att det finns, eller anser att det finns, värden ovanför materien. Alltså att tanken är det som styr, inte de materiella faktorerna. Mm. Jag tror att idéer är otroligt potenta. Mm. Det vi har i vårt huvud. Både på individnivå och på gruppnivå. Alltså på samhällsnivå. Att ett samhälle som har goda idéer blir bättre än ett som har dåliga idéer. I stort sett oavsett hur det materiella ser ut. Så det är jag det. Men politiken i Sverige styrs ju av väldigt mycket av språkliga formler. Alltså det är trollformler. Man kan säga nästan vad som helst och det betyder, det är i varierande grad faktiskt beroende på vem det är som pratar, men man kan säga nästan vad som helst och det spelar liksom ingen roll, och de politiska journalisterna anser att det där är bara retorik, det är så det är, och den lämnar väl en del övrigt att önska på det här sättet. Då tar man inte idéerna på tillräckligt stort allvar? Absolut inte. Idéer, nej men vi gör inte det. Vi i Sverige har vi ju rationaliserat bort idéer. Vi tror att idéer är påhitt. Det är någonting som inte är vetenskapligt grundat. Och vi har gjort oss av med det. Utan det finns bara intressen, behov och materiella faktorer. Och det här för oss nästan lite grann in på det som jag tänkte var min nästa fråga. Innan den här koryféerna så gav du ut de två tidigare romanerna, sen har du gett ut lite andra böcker också, men de två tidigare romanerna precis innan den här handlade om folkhemmets, för att vara grov, uppbyggnad och avveckling så att säga, genom först Sveason och sen dottern. I de två böckerna och i den här senaste så kommer det fram ett namn som man ganska sällan ser i svenska romaner. Men som jag har en liten förbläst för, och det är Axel Hägerström. Berätta varför du har lagt in honom och vem Axel Hägerström var. Eller alla kanske känner till Axel Hägerström. Det ska vi inte förutsätta. Han var en svensk filosof som var verksam från 1900 ungefär till slutet på 1800-talet till 1940. Och han
är han förkroppsligar väldigt mycket den nya tiden som då kommer, som är just det jag nyss sa, att idéer är ett påhitt. Alltså att det är bara smakomdömen, önskningar, det är bara hans filosofi går på sätt och vis ut på att avveckla filosofin. Alltså att tänkandet kan föra oss, trots att han ägnar sitt liv åt att tänka, så slutar hans filosofi med att svaret är att vetenskapen ska ge oss svar. Filosofin behöver bara reda ut språkliga problem. Det är den filosofi som sen blir dominerande. Man avskaffar alltså den traditionella, gamla, antika skolan och där filosofi är hur man ska leva, där moral är ett sanningsämne och där man anser att metafysik, alltså tänkandet om världen är någonting reellt och inte bara någon slags tomta på loftet. Om vi säger så här, att Hägerström anser till exempel att ett koncept som äganderätt, det finns ingen som kan bevisa. Vad är det för någonting? Det är ju bara något ord. Det är ju bara något man har bestämt genom att man känner att man äger det man äger. Det är bara ett kontrakt. Alltså medan den gamla platonska filosofin, Aristoteles och den som hade levt fram till dess, anser att de här sakerna är de är inne i oss, de är ofrånkomliga, de är en del av vår natur. Vi förstår exakt vad vi menar, och detta är, finns. Sånt som ägande, godhet, ondska, rättvisa, det är någonting man kan ta reda på vad det är. Även om det är svårt och det är mödosamt, så är det inte bara något relativt som man är olika i olika tider, och just nu anser man att rättvisa är det här och i en annan tid är det här. Utan det är någonting man kan brottas med och försöka förstå sig på och anse att det går att komma fram till ett svar på. Hägerström däremot passar däremot för den här nya tiden när demokratin bryter fram, där man får majoritetsvälde, och majoriteten har ju rätt i demokratin. Men alla förstår ju att majoriteten inte har rätt, så att säga, i någon högre mening. Jag menar, om majoriteten kommer fram till... Det finns ju saker majoriteten kommer fram till som vi kommer att uppfatta som stötande. Att till exempel ha ihjäl alla andra som inte ingår i min majoriteten. Då kommer vi tycka att det där är fel. Det här är fel, det känner vi. Men då skulle Axel Hägerström säga, ja, det är ett smakomdöme vi har. Det råkar vara så att vi känner så. Men medan den gamla skolans filosofi säger att vi känner så för att det är sant. Det finns någonting här som man inte får göra mot varandra. Men Hägerström har god moral och så här. Han tycker att man ska absolut vara snäll mot varandra. Men han hittar inga filosofiska orsaker. Alltså det finns liksom inget vetenskapligt med det här. Och vi i Sverige är ju väldigt vetenskapliga, framförallt nu. Håller med om det här. Så att vi har tappat den här grunden och gjort oss av med den, det här fundamentet. Och detta har lett till, har haft stor påverkan på hela vårt samhälle. Och det följer med, det här är det moderna synsättet. Det här är moderniteten. Så att det här är dominerande hållning. Och den är också sofistikerad, och det är liksom eliternas hållning faktiskt. Men den följer också synen att människan inte föds annat än, människan föds som ett blankt ark. Man är ingenting, man kan bli vad som helst. Sen där man blir påverkas helt och hållet av det som skrivs på det här arket. Alltså vad samhället gör med en, vad omgivningen gör. Människan har ingen natur, utan den skapas. Och
av att komma ut i samhället. Man är helt tom när man föds. Och det gör ju att samhället får en enorm påverkan. Och då blir det ju otroligt viktigt vad samhället gör. Och vad föräldrarna gör och vad omgivningen gör. Så det blir ju väldigt stressigt. Och vi är ju också väldigt stressade. Man kan inte luta sig tillbaka då och säga nej, men den här personen, det här är en sån person. Det kommer vi inte kunna göra så mycket åt. Vi kan göra lite grann, men inte så mycket. Utan när man tror att man har allt i sin hand, då måste man ju jobba väldigt, väldigt hårt. Och det är alltid någons fel också, allting. Men inte personen själv, utan det är någon annans fel. Så det här är ett helt jättepaket faktiskt. Ja. Och därför nämner jag Hägerström då och då. För ja. Det är grunden för folkhemmet. Ja. Ja. Magnifik föreläsning skulle jag säga. Tack. Det var precis det jag var ute efter. Nej. Men nu har vi varit så celebrala så nu ska vi prata om något mycket mer konkret, nämligen mat. Ja, kakor. Ja. Mat återkommer ju faktiskt väldigt... på väldigt många olika ställen i ditt författarskap. Ja. Du skrev ju till och med en hel roman som i princip bara handlade om mat. Dark City, ja. Dark City. Ja, just det. Och maten spelar en stor roll på olika platser och sådär. Kanske inte så jättemycket så i koryféerna, men det är i alla fall en grej som kommer igen där. Och det är den här, varför är det socialdemokratiskt att äta pulvermat? Ja, det kan vi fördjupa oss i. Ragnar Johansson i min bok Sveas son, han dyrkar pulvermaten. Han är en sann folkhemsman. Och hans mor Svea, hon lagar riktig mat. Hon lagar fantastisk mat. Född på Öland och uppväxt på Öland. Kommer till Stockholm som många gjorde på 20-talet. Och som flickor på den tiden lärde hon sig sy och göra allt det där och virka och sticka och laga mat. Hon lagar mat med riktiga råvaror, grädde och smör. Det är mycket gott. Hon bakar kakor som hon har i en sån här trevåningskakburk, rund, i tre olika pastellfärger. Hon var mycket hungrig som barn, de hade knapert, så hon tänker aldrig mer vara hungrig. Och hon föder och göder Ragnar ordentligt. Men han spelar mycket fotboll så det går bra ändå, han blir inte tjock. Men han är väl närd. Men när då, Ragnar är modern, för folkhemmet är modernitet. Så när pulvermaten kommer, och det är vetenskapligt också, när pulvermaten då kommer så ser Ragnar att detta är modernitet. Och folkhemmet handlar ju om att historien är dålig, kort uttryckt. Historien har ingenting att lära oss, den är ett mörker. Och det här vet jag, det här minns jag väldigt tydligt att jag var min uppfattning, jag växte upp med det här, att historien var förfärlig. Och nu var det bättre. Och det var hemskt alltså. Det var bara förfärligt allting då. Och detta ska man bort ifrån. Och man ska bort ifrån allt som Svea står för det är fattigdom och elände. Och hennes mat är visserligen god, men det visar sig också att den där grädden var inte bra och det där smöret var inte bra. Och så kommer margarinet och då tänker Ragnar att det här måste ju vara bättre för det har kemister gjort. En smör som en ko har gjort. Och naturen är helt enkelt inte... Ja, naturen, den ska ju tämjas naturligtvis. Så, och pulvermaten har också kemister gjort. Den är otroligt praktisk. Och det är människoskapat helt enkelt. Och då måste det vara bättre. Det är uttänkt av en hjärna. Bra, rationellt. Det är praktiskt. Det är demokratiskt. Alla kan nu göra en... brunsås, bara hela vatten i pulver. Man kan göra sockerkaka, också bara vatten i pulver. Och det är ju väldigt lätt att bära hem. Alltså det är verkligen praktiskt på alla sätt. Husmödrarna blir befriade, kan gå ut och jobba. Vad kan vara fel med det här? Det är därför det här pulvermaten är, den är modernitet nämligen. Sen visar det sig att det är transfetter i den.
och det är farligt. Det visar sig långt senare. Margarinet är inte heller bra, visar det sig. Men jag vet, jag tror fortfarande att juryn är ute när det gäller margarin. Men det är därför han dyrkar pulvermaten. Den är ett framsteg helt enkelt. Ja. Och 1900-talet handlar om framsteg. Det var flera saker i det där som vi måste gå vidare på, men innan vi gör det, först bara, visst är det inte, alltså med tanke på hur viktig maten är för oss, och du gör dina historiska, ideologiska och psykologiska utfärder kring maten, vilket känns helt naturligt, därför att den är så viktig för verkligen varenda människa. Ja. Och ändå så skrivs det så mycket just ur ett sånt perspektiv. Alltså ideologiskt, historiskt och så vidare. Det skrivs lite, eller? Ja, det skrivs lite om det. Ja, det finns ju en måltidsforskare i Sverige, Richard Hellström. Ja. Och han är oerhört ensam. Ja. Jag har träffat honom nu alldeles nyligen faktiskt och pratat om det här. Och han är ensam om att forska om det vetenskapligt. Ja. Och jag skriver om det för att jag är väldigt upptagen av mat själv. Och av ätande. Och av min hunger och när jag ska äta nästa gång. Och hur mycket. Och det har jag varit i länge. Alltid kanske. Ja, det saknas mat i svensk prosa. Mm. Torgny Lindgren skriver ju mycket om mat. Det kanske saknas en viss sinnlighet ibland. Faktiskt. Mm. Jag vet inte, men det är ju, jag tycker själv om att läsa vad de äter när jag läser böcker. Ja, just. Så, och därför tycker jag också om att skriva det. Och, till exempel när jag läser en Maigret-deckare av Georges Simenon, så får man ju veta att han går hem till sin madame Maigret, sin fru, och får äta kaninragu på lunchen till exempel. Tycker jag är härligt. Och så får man veta vad man äter på brasseriet ibland. Och framförallt vad man dricker får man ju också veta. Däremot finns det mycket alkohol i svensk litteratur. Just det. Mycket alkoholskildringar. Men det skriver inte jag om, för det intresserar mig inte så mycket. Nej. Det är mat som intresserar mig. Men du avfärdade alkoholen med att kaffestunden är viktig på något sätt. Ja, men det är ju nykterheten. Det är ju skötsamheten det som kommer in där. För det är en viktig del av den här socialgruppen som jag skriver om här. Den här vanliga svensken. Jag vet, alltså nykterheten var ju så oerhört viktig som en skötsamhetsideal. Och jag vet att när min egen farmor, som ju påminner väldigt mycket om Svea här. Min bror som är 3 år äldre än jag, han var kanske, kan han ha 19-20 kanske han var, för jag vet att vi var där på hennes adress där. Som hon flyttade till när han var 20, men han var fort under 20 och han tog en lätt öl ur hennes kyl. Och hon blev helt förskräckt och sa till honom, men vad gör du? Du kan få begär efter. Och blev jätterädd. För det var det viktigaste att man inte fick få begär efter alkoholen. Det var hon jätterädd för. Och på den tiden fanns det ju också en utbredd alkoholism på arbetsplatser. Och just det. Som var alldeles, och även enligt boken, på så som boken beskriver, så är det ju någon på hennes åkeri då som är ständigt berusad. Just det, och som det går illa för. Ja, precis. Precis. Du hade en annan grej där, och det är det här med Svea då. Hennes mat avfärdas, och det har ju att göra med att hon står för något gammalt, och det nya är bra. Mm. Men den här föräldragenerationen är gammal. Det finns en fantastisk formulering att Svea hade oturen att födas så att hon var barn när man skulle ha vördnad för de äldre, och när hon blev gammal så var det de unga som gällde. Just det. Missade liksom åt båda hållen där. Ja, precis. Och jag tänker på det här med familjen, därför att familjen är ju väldigt, väldigt viktig i de här skildringarna. De handlar ju om son och dotter och så vidare. Ja, och så där. Ja, just det. Medan då familjen enligt folkhemsidealet ska göras ganska oviktig egentligen. Det går ut mycket på det här. Bort på daghem och liksom staten tar över den uppfostrande rollen på många sätt. Så där.
Men nu kanske familjen har lite mer revival. Jag vet inte. Men hur ser du? Och det ena är ju socialdemokratiskt, det andra är konservativt. Och du är varken eller. Så hur ser du på familj och liksom, ja, när du, alltså, när du intresserar dig för det här liksom mer samhällspolitiska sätt? Ja, alltså just det där tänkte inte jag så mycket på när jag skrev om en familj. För jag tänkte, det var inte så... så här, socialdemokratin, framförallt den tidiga socialdemokratin, är ju väldigt jordad och rotad i vanligt folk. Om man tänker en Gunnar Sträng till exempel. Alltså han skulle inte komma... Han skulle inte kommit på någonting så konstigt som att familjen skulle avskaffas eller något sånt. För den kan man inte avskaffa. Så att det här med daghem och sådär var ju mer hjälp för kvinnorna. Och att kvinnorna skulle kunna få jobba. Så egentligen var nog inte det så stark ideologi. Alltså det är Alva Myrdal och så. Men hon var ju lite extrem trots allt. Även inom socialdemokratin var hon ju extrem, även om hon drog ut tanken, hon hade den intellektuella förmågan att dra ut deras tanke till sin yttersta konsekvens, och då blev man förskräckt kan man säga av hennes förslag. Men familjen var ju ganska självklar ändå som bas. Så min tanke var ju att skriva om just en familj för att få den här, de här tre generationerna som står för tre olika saker. Så jag tror inte familjen egentligen var så hotad under folkhemmet. Ja. Då kan vi släppa det. Jag tänkte om vi dyker iväg ifrån själva folkhemmet och prata lite grann om ditt författarskap då, som jag tyckte, för det är en sak som jag funderar på när jag läser dina böcker, och det är, det finns ju två Lena Andersson, det finns ju massor av dem, men alltså massor av dig, men det finns två som man ju möter, och det ena är ledarskribenten, krönikören och så vidare, och det andra är romanförfattaren. Och det, båda är ju författarskap. Båda formulerar ju tankar delvis som har med varandra att göra på väldigt mycket. Men du själv, när du liksom började skriva, när du kom igång och liksom skulle bli författare, tänkte du dig att om 10 år har jag skrivit en roman, eller om 10 år har jag, så är jag ledarskribent? Eller vad var idén med att börja skriva liksom? Jag skulle säga att jag är inte ledarskribent faktiskt. Nej, okej, okay, du skriver på ledarsidan. Ja, jag är krönikör på ledarsidan. Det är faktiskt en viss skillnad. För att ledarskribenterna måste kunna producera en text om vad som sades igår på uppdrag av chefen. Jag skriver vad jag vill där var tredje vecka. Jag hade kunnat skriva samma saker egentligen på en kultursida. Men ingen kultursida har väl egentligen velat av mig, tror jag. Inte görandes det i alla fall. Har du försökt? Jag var ju på Svenska Dagbladets kultursida för ett antal år sedan på 00-talet, men då var jag bara kritiker och recensent. Men jag skriver ju krönikor om samhälle och politik. Det passar mig bra att vara på en ledarsida, för att jag är precis i skärningspunkten där mellan kultur och filosofi. När jag började skriva så ville jag, jag hade väldigt vaga planer om hur det här skulle gå till, och men jag ville ägna mig åt att skriva och läsa och intellektuellt arbete på något sätt. Jag hade inte någon riktigt klar idé om hur det skulle göras, men jag tog det steg för steg. Så hade jag först bara en ambition att skriva en bok, få ut en bok, publicera en bok. Och vad som skulle hända sen hade jag egentligen ingen som helst aning om. Men jag tänkte väl att man måste ha en lön också på något sätt. Så att jag utbildade mig inte, gjorde jag inte alls. Jag gick en kurs i journalistik. Men jag har alltid vetat att jag är inte journalist i själen. Jag är något annat. Jag är mer en granskare av journalistik på något sätt. Har alltid varit.
Jag är nämligen inte intresserad av nyheter så mycket. Jag är intresserad av varför valde man det där som en nyhet och inte det där. Så kan man sammanfatta det. Men i alla fall, man kan ju skriva i tidning på många sätt och det har jag ju gjort också. Så jag tänkte att jag skulle skriva en bok, en roman vill jag skriva. Och sen vill jag gärna skriva en till, men det var fullt få med att få ut den där första. Den höll på länge innan jag fick ut den. Men hur hade inga planer. Hur tror du att de befruktar varandra idag då? Eller smittar av sig på varandra eller förstör för varandra? Eller hur ser växelspelet ut? Det enda förstörelsen som eventuellt kan finnas är att det tar tid att skriva krönikor. Det finns ingen intellektuell förstörelse. Bara i så fall att det tar lite tid. Men jag tycker att jag har haft en bra produktionstakt med romanerna ändå. Så, det får ju sig, ja. Ja, så det får duga. Och nu skriver jag var tredje vecka, vilket är ganska lagom. Då har jag 2 veckor på mig att skriva annat, det vill säga roman. De befruktar varandra på så sätt att, alltså, mycket. Jag började ju skriva krönikor på ledarsidan 2009, då var det i Dagens Nyheter. Och då hade jag tidigare skrivit lite mer kosseriliknande krönikor i andra tidningar, men nu var det här är en sån exponerad plats. Det går inte att gömma sig någonstans. Man måste stå för det man säger där. Alltså det är liksom allvar. Man kan inte latcha med det där. Och då blev jag tvungen att formulera vad jag egentligen menar med det jag säger. Jag kunde inte gömma mig bakom gestaltning eller någonting. Och det var väldigt, väldigt nyttigt. För att jag formulerade då mina tankar. Och gång på gång på gång på gång, återkommande, och det gjorde, tror jag, att jag började kanske skriva på ett lite annat sätt i romanen, att jag också påstod mer på något sätt i då till exempel egenmäktigt förfarande för första gången jag egentligen påstod någonting, och det gick ju bra faktiskt. Så man kan säga att krönikorna lärde dig att påstå så? Ja, på något sätt att skriva ut vad jag menar. Inte bara antyda. Jag var väldigt intagen tidigare av... Alltså jag har inget emot mina tidigare böcker, att jag står för dem. Men jag var väldigt intagen av, eller påverkad av den här Hemingwayska idén om show, don't tell. Det där är också ett råd som man ska ta med försiktighet. Därför att jag tyckte att jag inte tällade show, inte tell. Du ska inte tell här. Och det var ingen som förstod vad jag menade. Det blev kryptiskt. Jag tyckte jag hade skrivit ut allt möjligt där för att jag showed, inte tell. Men sen när jag ringde mig till förfarande tänkte jag, nu ska jag tell. Nu ska jag berätta exakt allt jag vet om det här. Och då blev det märkligt nog mer tolkningar. Då fanns det någonting att tolka. Så det blev inte alls så där att man skriver på näsan. Eller. Så på det sättet har de här befruktat varandra sedan dess. De här 2 formerna. Men det är väldigt olika. Det är väldigt olika. Romaner tycker jag har... Alltså där finns det alltid ett inslag av rytm. Romanen den är faktiskt sitt språk i första hand. Det är en slags skönhet ändå. Jag tar ju bort meningar som stör rytmen till exempel, även om de skulle kunna tänkas vara intressanta. Innehållet är inte allt, utan det är också formen är väldigt viktig, medan krönikor ändå är någon slags innehåll, substans i första hand. Just det. Och det är klart att de skiljer sig åt, och det är ju ett väldigt klart och rent språk i böckerna. Och apropå det så kom jag in på en sak som jag la märke till. Och först så tyckte jag bara att det var ett lite roligt fynd. Men jag tänkte använda det som underlag för en fråga nämligen. Här i Sveas son, så när de ska flytta ut till förstaden då, familjen, så säger pappan då, som är mycket inne på idrott här, att vara annars i en storstad kan barn och ungdomar få sådana oöverträffade förutsättningar för idrott. Var, om icke i förstadens vidsträckta frisksportarskogar? Och då
klingade det till. Och så tänkte jag så här, i tonåren läste jag Gunnar Ekelöf. Just det. Och sen så skriver Ekelöf i sin stora dikt Till de folkhemska om en helikopter, sophelikopter som flyger över högt, högt över härliga frisksportarskogar där aldrig mer någon luffare någonsin luffar. Precis. Och då tänkte jag så här, ja, det där måste ju vara en liten blinkning. Där. Absolut. Ja. Och den frågan, det här säger jag inte bara för att skryta utan det kommer en fråga också. Frågan är alltså den här. Och då är vi inne lite grann på vad du sa från början om litteraturen som kunskapsform. Mm. När du har undersökt folkhemmet och tänkt på folkhemmet, har du använt dig av liksom litteraturen kring det folkhemska som en kunskapsform för att liksom komma in i mentalitet och den där typen av grejer? Finns det några liksom, vilka är lästipsen för den som vill dyka ner i folkhemskheten? Jag har inte gjort research, jag gör ju inte det egentligen så mycket. Utan jag tar det jag redan vet när jag ska skriva roman. Så det är, det är i så fall det jag har läst genom mitt liv. Men det här är, Sveas son är, det är 100% levd erfarenhet. Det är bara att jag har levt i Sverige som det handlar om. Jag menar, jag har levt i en sån här familj. Vi var så här. Folk omkring oss var så här. Även om Ragnar är naturligtvis mer renodlad och så. Men inte så förfärligt renodlad heller. Jag har också stött på många läsare som säger att de har en sån i sin närhet. Så att det är inte läsefrukter alls. Förutom frisksportarskogen. Ja, just det. Det är på en meningsnivå då. Den har jag använt, tror jag, förr. Jag är otroligt förtjust i den där dikten. Den är ju helt magnifik. Ja, det är en makalös dikt. Också framåtskådande eftersom den skriver redan på 40-talet. Den är faktiskt makalös. Och just också för att Ragnar är folkeman och han tycker att dessa friskborta skogar är väldigt viktiga och staden är unken. Man ska bort från staden som han är uppväxt i, för där är det trångt, omodernt, inte rinnande vatten och inte räta vinklar. Och så växte jag upp. Och den här idrotten tänker jag också när det gäller dig. Det är ju ingen hemlighet att du var skidåkare på hög nivå i din ungdom. Eller hur? Mm. Det har jag förstått rätt. På hög ungdomsnivå i alla fall. Ja, precis. Men seriöst satsande så att säga. Det har du utnyttjat på några olika ställen i det författarskapet. Naturligtvis i Dottern handlar det mycket om samspelet med fadern och sådär. Men nu tänker jag inte riktigt på det, alltså själva idrottandet. Det har ju också en väldigt intressant roll i folkhemska. Men jag tänker på en annan sak, nämligen har det givit dig någonting i ditt författarskap? Och då tänker jag mera på i betydelsen målmedvetenhet, disciplin och kanske, vågar jag säga det, någon slags ärgirighet eller någon slags vilja att bli något. Det tror jag. Eller om det är samma, eller om det är karaktärsdrag att samma person som vill idrotta på hög nivå vill bli författare. Ja, det här är det blanka bladet. Ja, precis. Det vet man inte riktigt. Men oavsett det så tror jag också att det, alltså, jag var så van vid att det går att träna sig till saker. Alltså det är så självklart när man idrottar, som jag började med när jag var 8 år, och då hade jag hållit på med lekidrott ända sedan jag var ännu mindre, mycket mindre. Men jag började träna organiserat när jag var 8 år, och det var så en otroligt stark ideologi och idé att alltså bara man tränar så kan vad som helst hända. Och om man inte tränar så händer ingenting. Och det har jag naturligtvis fått med mig att man måste jobba väldigt hårt. Och även om vi nog på den tiden så trodde jag och
vi i min familj att det här med konstnärliga, det var väldigt långt ifrån oss. Att det är någon slags gudomlig gåva så där, som inte man behöver träna sig till. Inspiration men, som bara liksom var ja, planerad. Och att det är en viss typ av människor som gör det och sådana var inte vi. Och vi har, som jag skriver väl någonstans att den här familjen har bara kroppar och har inga själar. Och det är deras självbild. Det var så det var för mig. Men sen när jag väl var i det här så har jag ju haft samma att man måste jobba stenhårt. Och att det går att träna sig till saker. Och det är enda sättet faktiskt. Och särskilt när det ser ut som att det inte har någon ansträngning så är det extra stor ansträngning. Och disciplin, ja, men det har ju alla författare oavsett om de har idrottat eller inte. Det tror jag man måste ha. Och ärgirighet, att bli något, ja, varför inte? Att få snarare kanske inte att bli något, för det är ju sådär, man får inte låta andras uppfattning för mycket om en blir vägledande, för blir man olycklig. Men snarare att få ett meningsfullt liv har varit för mig väldigt, väldigt drivkraft från tidigt. Jag måste få en mening med mitt liv. Och idrottandet var meningen med mitt liv när jag var barn. Och jag minns att det var en väldigt stark mening för mig i skolan och sådär. Att jag hade som ett skydd hela tiden. Jag har min skidåkning, jag har det. De kommer inte åt mig. Och där har jag kontroll över mig själv och mitt liv. Och att man har någonting som ger en mening som inte är beroende av andra hela tiden. Känner du så med författarskapet att de kommer inte åt mig? Nej, det gör jag inte. Jag tycker författandet är mycket mer osäkert än... idrott är ju mycket renare och enklare. Man mäter, man tar tid, det går inte att diskutera. I författandet är man beroende av läsarna, man är beroende av att någon vill köpa ens böcker, man är beroende av i viss mån kritikerna. Och det är inte att bara ta tid, kan jag säga. Det finns mycket att diskutera. Alltså det är helt andra saker som avgör vem som är inne och ute och... Det är massa trender och rankyner och illvilja och sånt där. Jag trodde ju, för jag var ju trött på att tävla när jag slutade åka skidor. Jag tänkte sen, nu ska jag göra någonting där man inte tävlar. Och så visade det sig att kulturvärlden... Och så fick du Augustpriset. Ja, men jag är emot priser. Jag är emot priser av just det här skälet. För att jag, ja, men det är en annan sak. Men kulturvärlden är en väldigt märklig... värld. Alltså författarna tävlar inte, men kritikerna tvingar författarna att tävla, kan man säga. De tävlar oss. De kör oss som hästar på något sätt. De talar om att ja, det är inte riktigt lika bra här som den där. Nej, den där är bättre än den där. Och trots att ingen vet vad det är man pratar om. Ingen vet vad det är för kriterier, vi vet inte vad vi har tävlat i för gren. Vi vet inte vad reglerna är i grenen, vi vet inte hur bästa boken ser ut. Vi har ingen aning och därför är jag emot priser. För att, just för att om man ska tävla måste man veta vad man tävlar i. Man måste veta spelreglerna, man måste veta vad det är för gren man deltar i. Annars vet man inte vad man ska göra. Men det är liksom någon annan som tävlar åt författarna. Men strunt i det. Allt det där är också ytligt. Det viktiga är att man har läsare och att man kanske har skrivit det man vill skriva och att det finns där på något sätt. Men i alla fall, kopplingen till idrotten. Ja, alltså mitt idrottande har präglat mig jättemycket. Och tyvärr är det så här att vi får bara sitta här och prata ungefär en timme. Den timmen har nästan gått redan. Jag har egentligen två såna här små frågor som jag skulle vilja ställa. Den ena kanske du inte kan svara på överhuvudtaget. Men jag vill ändå ställa den nu när jag har chansen. Det berättas en anekdot i koryféerna om Margaret Thatcher.
Margaret Thatcher sitter på ett möte med sina engelska politikkollegor och de sitter och de vet inte riktigt vad de ska tro på eller vad de är på väg eller ideologiskt och så. Mm. Och då tar hon fram en jättetjock bok ur sin väska och så drämmer hon den i bordet och säger "This is what we believe in." Och den här tjocka boken är en politisk filosof som heter Hayek, en teoretiker som hon då har varit inspirerad av. Och socialdemokraterna i boken, de sitter ju bara och undrar så här, vad ska vi drämma i bordet egentligen? Vad är det vi tror på? Och så vidare. Just det. Och det kan man ju undra när man läser boken åtminstone. Men jag undrar så här, om du satt någonstans och pratade, vilken bok skulle du lyfta upp i väskan och drämma i bordet och säga "This is what I believe in"? Och du får inte välja någon av dina egna. Nej, det skulle jag inte göra heller. Alltså det får nog bli... Det måste nog bli Platons dialoger. Det är inte så att jag tycker att vi ska genomföra hans staten, som är ett förfärligt system. Men det är inte heller poängen med den. Den är mer sofistikerad än folk tror. Men samlade verk då skulle jag drämma i bordet. Så det här tror jag på. Det är alltså metoden, sättet att närma sig kunskap, sättet att närma sig tänkande. Och inte minst, det är 6 volymer så att det kommer göra eko. Ja, verkligen. Man kan hålla på hela livet. Och sen sist och slutligen så framtiden finns ju fortfarande kvar. Det kan vi vara säkra på. Du har skrivit 2 böcker om folkhemmets uppbyggnad, folkhemmets avveckling. Är folkhemmet dött nu? Kommer nästa bok handla om en begravning eller en sorgeprocess? Eller kanske kommer det återuppstå? Vi får en roman om återuppståndet folkhemmet. Vad är på gång? Folkhemmet kommer inte att återuppstå. Kan inte återuppstå. Och jag satt ju punkt egentligen med koryféerna med folkhemmet. För den är i samma serie vilket man ser på omslaget. Den är på sätt och vis en liten... Egentligen sista boken i samma serie, även om den är långt ifrån. För där dör verkligen folkhemmet. Genom att ledningen inte är så moraliskt rätt rådig som den borde vara. I höst, i september, kommer jag ut med en ny bok. Det är en... Den heter Studie i mänskligt beteende och är väldigt annorlunda mot de senaste böckerna. Den handlar om människor, framförallt kvinnor är det, som umgås med varandra och har olika interaktioner på olika sätt. Som jag går väldigt nära och studerar hur de låter, ser ut. Jag ville ta ner det, nu har jag varit uppe i de stora, liksom Sovjetunionen och folkhemmet och jättestora vågar så här. Jag ville gå ner nu till liksom det lilla psykologiska dramat där någon sitter och irriterar sig på vad någon just sa och undrar vad menar hon när hon säger där, varför sa hon så, ska jag och svara något och så menar man något som man inte säger, så säger man något som man inte menar. De där interaktionerna som vi alla har ägnat oss åt hela våra liv, de har jag nu försökt få på pränt i form av olika moraliteter vill jag kalla det, men alltså berättelser, det är kortare berättelser som på något sätt hänger ihop, personerna återkommer i olika i flätade så här va. Så den färdigställde jag nu i juni och den kommer i september och det ser jag fram emot. Ja, inte bara du. Det ser vi alla fram emot. Ja, tack. Det ska bli jätteroligt att läsa den när den väl kommer. Nu får jag tacka för mig och tack. Jag får verkligen tacka för ett fantastiskt samtal. Underbar. Mm.